Idag ska vi spänna bågen rejält. Vi ska ta på oss störtkrukan först och snacka lite grann med Mips vd. Sen ska vi be oss ut på en resa till exotiska länder och titta på några spännande bolag på Frontiers och Emerging Markets. Det är onsdag den 11 september. Stockholmsbörsen är upp och du tittar på EFN Börslunch. Yes, det blir fullt fokus på Filippinerna där vi har en jättespännande nätbank och dessutom kanske århundradets turnaround-period för Pakistan. Men innan vi går dit så ska vi prata med Max Strandwitz som är vd för Mips. Mm. Ni har en lång historik nu av tillväxt. Ni har förbättrade vinstmarginaler. Vad är det som händer hos er på Mips? Nej, vi har haft relativt god utveckling. Vi är ett bolag som är världsledande inom hjälmsäkerhet. Vi har de stora varumärkena ombord i de kategorierna där vi är närvarande. För oss är det ju framförallt cykel och det är ju inom snö. Men vi har även lanserat ganska andra spännande kategorier. Och där har vi de stora varumärkena ombord. Och det som har hänt framförallt är att vi har börjat penetrera hela deras hjälmssortiment. I början så var ju Mips någonting som man lanserade i det högre prissegmentet. Men nu har vi kommit fram med produkter och utvecklat produkter som gör att vi kan penetrera hela deras hjälmsortiment. Och det är också det som driver mycket av den tillväxten som ni ser. Så den komponent ni säljer, så att säga, vridskyddet, det sprider sig till flera segment. Och prispunkter. Vilka geografier är det som är stora köpare? Den stora marknaden för oss är ju framför allt den amerikanska marknaden. De är mycket mer förstående till risken framför allt för hjärnskakning. Drivet mycket av amerikanska fotbollshjälmar. Och därför så säljer vi den största delen till den marknaden. Ungefär 75% av vår försäljning går till amerikanska varumärken. Sen så distribuerar de över hela världen givetvis. Av de 75% så säljs ungefär 50% på den amerikanska marknaden. Men en intressant grej, om vi skulle kika på en kursgraf, ja, så hade vi ett tapp någonstans mars-april till att börja med. Då var det en konkurrent som gjorde lite. Ja, och det var ju en amerikansk konkurrent som lanserade en teknologi som heter WaveCell. Egentligen så var det inte en ny teknologi, den har funnits på marknaden tidigare. Men däremot så gick de ut med väldigt starka marknadsföringsclaims, medical claims, och det har inte branschen sett tidigare. När marknaden sen förstod att det här var en lösning för lite högre prissegment och inte en direkt konkurrent, så har ju kursen också återhämtat sig. Om man, förlåt att jag avbröt det. Om man tittar på senare tid, det har varit en kursraket länge. Mm. Har det hänt någonting de senaste månaderna? Kursen på börsen har ju Mips planat ut lite grann. Mm. Hur ser du inifrån? Har Mips planat ut försäljningsmässigt, tillväxtmässigt också? Nej, utan vi fortsätter ju framförallt att göra rätt saker. Fokusera på det vi gör. Och vi jobbar ju med ganska långa utvecklingscykler och sånt. Och brukar ligga på en utvecklingshorisont på 18-24 månader. Så det är där vårt fokus är. Det finns väl en orolighet på börsen generellt, så det är väl nog det mer som man ser än att det skulle vara något väldigt Mips-specifikt. Mm. Vi har med oss Louise Duva och Mattias Martinsson också. Vi ska prata om Filippinerna och Pakistan. Jag tolkar det som att den typen av exotiska marknader än så länge inte är mogna för Mips, eller? Nej, inte än. Vi ser intressant utveckling i Kina. Framförallt mycket skidorter som håller på att byggas där. Den gemene kinesen är väldigt säkerhetsmedveten. Vi ser en del förfrågningar, men det är fortfarande väldigt liten marknad. Annars så är det generellt på emerging markets så ser vi ganska liten population som bär hjälm. Men när kan det här börja ske? Pratar vi om 10 år framåt eller 5 år framåt? Ja, man brukar ju säga att när man börjar få en väl fungerande medelklass så brukar ju också kravet på säkerhet öka. Och då hoppas vi kan se samma sak där. Mm. Spännande tider. Ja. Tack så mycket för att du gästade oss. Max Strandwitz. Roligt att ha Mips med i studion. Vi andra ska fortsätta titta på den här nedslående grafen. Det handlar om 9 år av underavkastning för de exotiska marknader vi ska snacka om idag. Mattias, du hade med dig den här. Du kan väl berätta lite vad vi ser. Ja, det man konstaterar är ju, det är ett par stycken linjer här. Den blåa linjen visar ju emerging market som tillgångsklass över tiden. Och den ljusa, den orangea, visar utvecklade marknader. Så att över tiden så tenderar ju tillväxtmarknaden att gå bättre. De senaste 9 åren har det inte varit så.
Och det kan man ju ha massa teorier om. Och de flesta försöker liksom lista ut vad det här beror på. En teori är ju att den här underavkastningen inleddes ungefär i samband med de här kvantitativa penningunderlättnaderna. Det vill säga att du har numera det är så enkelt att låna, det är så enkelt liksom att belåna dina tillgångar på utvecklade marknader. Och kan du då låna till väldigt låga räntor, 1-2%, då räcker det kanske med 3-4 för att det ska vara värt det. Men här tycker jag det är intressant eftersom vi såg ju över tid, och nu pratar jag väldigt lång tid, så är det betydligt bättre att ha emerging markets än etablerade. Så har man gott om tid på sig och ska spara till pensionen, är det emerging markets man ska ha i sin portfölj? Och bara blunda och inte tänka på? Jo, men absolut. För det, om vi såg grafen som vi hade innan, så var ju den liksom ända från slutet på 80-talet. Och det är ju verkligen på lång sikt som alla förhoppningar egentligen finns kring tillväxtländer. En växande medelklass, unga stora befolkningar som ska in i arbetsför ålder och höga BNP-tillväxter. Så att, och det är ju ingenting som händer över en natt. Men är det inte lite svårt för er båda då att försöka ha investerarnas tålamod och säga att det här är en investering för väldigt lång sikt. Okej, det kanske inte har varit perfekt nu de senaste 9 åren, men ha tålamod. Hur funkar det? Jo, såklart att det är på så vis. Men det, ja, om inte annat så hoppas man att man, investerarna kan se diversifieringen i det också, till exempel. Och att man inte hela sin portfölj kanske man ska lägga in i emerging markets, men att man i alla fall har det som en krydda. Absolut. Det kanske är nu det händer. Och jag tror också att alltså man tittar på till exempel man tittar på en del av våra länder som är kanske lite yngre tillväxtmarknader, så är ju räntorna nu väldigt väldigt höga. Vilka länder det är då? Vi har ju, som vi säger, vi jobbar normalt sett med 7-8 marknader och taget för att då kunna fokusera tillräckligt mycket på var och en. Så våra länder är då i Asien är det Pakistan, Vietnam, Bangladesh, Sri Lanka och i Afrika så är det Egypten, Kenya och Nigeria. Vi har en liten räntegraf faktiskt där vi ser några exempel. Och där ser man ju då att den här, vad ska man säga, de har väldigt låga räntorna. Om man undantar Vietnam där räntorna har kommit ner väldigt mycket de senaste åren, så är räntorna på vår marknad generellt sett väldigt höga. Och det innebär ju då att bolagen som arbetar på de här marknaderna när de tar investeringsbeslut så har de ett mycket högre avkastningskrav på sina investeringar. Så att vi tror ju att det är så här att de här väldigt, väldigt stora ränteskillnaderna som har gällt ett antal år på grund av att det varit kriser på många av de här tillväxtmarknaderna, att på sikt så kommer de antagligen att närma sig lite grann de utvecklade marknaderna. Och antingen genom att utvecklade marknaders räntor kommer upp lite grann eller då kanske mer troligt att våra marknadsräntor kommer ner igen. Va? Och det kommer då hjälpa till att driva kursutvecklingen också. Nu var vi långt ute på kurvan och kollade hur det ser ut i Kina, Brasilien, Indien, traditionella emerging markets. Kanske ganska olika räntelägen där. Jag vet inte om någon av er kan ge en kort beskrivning. Ja, alltså vi har, det har varit väldigt olika. Tittar du på de stora tillväxtmarknaderna så ska man då säga att länder som Sydkorea och Taiwan har ju räntenivåer som till och med lägre än USA. Men väldigt utvecklade ekonomier samtidigt. Exakt. Och det är precis där. För där tror jag att du har lite samma fenomen. Att det är enklare liksom att använda krediter för var och en. Det är lättare att värdepapperisera sina tillgångar. Sen hoppar du upp lite grann typ till Kina. Då är du helt plötsligt kring 3,5-4%. Och kommer du sen upp mot Brasilien och Ryssland så pratar vi 7-8%. Det här är jätteintressant. Då har vi en global känsla av att, nu blir jag filosofisk, av att det är låga räntor som driver börsen, inte tillväxt. Och när det här slår om så blir det tillväxtmarknadernas tid kanske. Jag tänkte att vi ska fortsätta in på Filippinerna, Louise. Mm. Vi har med oss faktiskt en räntegraf på Filippinerna som du inte behöver gå in i detalj, men trenden verkar ju vara sjunkande även där. Ja, men precis. Och här kan vi se att Filippinerna ligger ungefär i samma nivå som Vietnam som vi såg på den tidigare grafen som Mattias hade här. Och i detta för filippinare är ju en låg räntenivå. När vi pratar med management på det här bolaget som jag ska presentera så anser de att räntenivåerna är nästintill obefintliga. Och då sätts man i kontexten där vi befinner oss nu, där vi vänjer oss vid minusräntor. Så att det blir ganska så absurda kontraster.
Men ändå en välkommen tillväxtknuff för... Absolut. Men jag tycker att vi... det är dags att gå in på aktiecase. Nu har vi pratat om räntor, ja. Vi har pratat om marknaden generellt. Nu vill jag ha specifika aktiecase. Och ska vi då kanske börja med en filippinsk Avanza? Kan man säga så? Ja, men det tycker jag är en väldigt bra beskrivning egentligen då. Då är det Cool Financial som vi har i fonden. Och det är en nätmäklare, en digital plattform som tittar man till deras till Filippinerna så är marknaden lite mer diversifierad än här i Sverige där man 27 spelare. Men Cool är den största inhemska spelaren och sett till antalet kunder så har de 60% av kundbasen. Och då får vi komma ihåg att Filippinerna är en härlig emerging markets land, stor ung precis, befolkning som växer snabbt. Precis, här har vi en befolkning på ungefär 100 miljoner invånare och en kundbas på 300 000 som Cool har bara. Och det motsvarar då ungefär alltså 60% av den aktiva kundbasen idag som sparar på börsen och på marknaderna. Det finns mycket att växa. Så det finns mycket plats att växa för Cool och det är lite... Det finns det. Det finns det absolut. Och det är, så att, än så länge så finns det utrymme för att vara en av många spelare. Och det, man ser inte någon direkt kannibalisering heller. Och den här, jag var och kikade lite grann på bolaget. Den här är superspännande. För här ser vi ju att kunder, fler och fler kunder börjar äga fonder. Liksom lite som här i Sverige. Precis. Och det kan ju innebära att om det blir ett strukturellt skifte att fler och fler börjar investera bland lokalbefolkningen så blir det ju, kan det bli väldigt mycket. För det finns en otrolig tillväxtpotential för det finns väldigt många människor där. Absolut. Och det är också någonting som man med svenska glasögon så är det ju, har vi en väldigt stor och liksom lång tradition av att spara i fonder och någonting som har gjort att vi har kunnat bygga upp vårt privata sparande på ett fantastiskt sätt. Medan i tillväxtländer så är ju detta fortfarande väldigt ovanligt. Och där är också då Cool en av de spelarna. De är en av få spelare som faktiskt erbjuder vanliga fonder på sin bas. Och någonting som de ser fram emot att växa inom också. Men här vill jag ju då gå lite till dig, Mattias. Du har ju andra länder som du lägger fullt fokus på. Finns något annat land du kan se att det finns den här trenden att fler och fler börjar investera bland lokalbefolkningen, att man kan få en ny Avanza fast för det landet? Ja. Jag tror det som ligger närmast i hands av våra länder är nog Vietnam. Där finns bland annat en jätteduktig nätmäklare, VN Direkt. Och det finns även en del mäklarfirmor som riktar in sig mot alltså lite mindre sparare som SSI. Så att där finns ju en kultur av att liksom trada. De älskar liksom det istället för spel i princip. Får jag fråga, följer du Filippinerna också? Är Filippinerna en emerging markets eller en frontier? Ursäkta min okunskap här. Rent, det beror på vilken definition du har. Om vi tittar på ekonomins utvecklingsgrad så skulle jag säga att det är en frontiermarknad. Det vill säga en tidig tillväxtmarknad. De ligger på ungefär $3,000 BNP per capita någonstans. För oss till exempel, vi investerar inte i Filippinerna. Varför inte? Tematiskt så passar marknaden in med en stor befolkning och ganska låg utvecklingsgrad. Det vi känner är att vi har inte riktigt sett liksom caset värderingsmässigt. Att vi tycker generellt sett att värderingarna varit lite högre. Om vi tar till exempel vår nigerianska delportfölj som värderas till ungefär 3 gånger årsvinsten. Eller Pakistan som är kring 5. Oh, ja. Filippinerna är, tycker jag, en superintressant marknad. Och skulle något hända på Filippinerna, det vill säga marknaden skulle krascha eller det blir oroligt eller sådär, då skulle du hitta oss där. Ja. Har du någon reflektion där och hur är Cool värderat? Ja, alltså, vi har ju ett lite annat angreppssätt. Så att vi har ju en väldigt, väldigt bred marknad som vi tittar ju på mer eller mindre alla emerging markets globalt sett. Om man tittar till det jämförelseindex som vi jämförs med så är det över 1500 constituents och då är det bara small caps under 5 miljarder US-dollar. Det gör ju att vi kan liksom plocka russinen ur kakan så att även om
ett visst land kanske ser dyrt ut på vissa håll och kanter, så kan vi hitta case som är spännande, intressanta och till rätt värdering. Coola case, helt enkelt. Ja, men precis. Coola case. Så att, cool värderas på ungefär 17-18 gånger vinsten. Och med den potentialen som finns i det, så ser vi det absolut som köpvärt. Hur är det nu? Har vi gått igenom alla coolgrafer eller hade vi en kvar? Har vi någon? Ja, vi har en sista innan vi går vidare till Pakistan. Ja, du pratade lite grann om det redan innan. Det visar att den har en stark kundtillförsel där. Att fler och fler blir kunder i den här banken. Precis. Och lite som Mattias var inne här på innan, så i Asien generellt sett, så många gånger när man, om man som privatperson investerar på börsen, så är det ganska mycket liksom en gambling tilt på det hela, anledningen till att man spelar med på det. Men där är Cool inriktar sig på kunder som är då traditionell medelklasssparare, ungefär 30 år, 50-50 kvinnor och män, och som är middle managers eller entreprenörer. Och de försöker verkligen att utbilda sina sparare med olika utbildningsplattformar och försöker undervisa dem i fundamental värdering. Det behövs nog säkert. Verkligen. För att få igång det. Verkligen. Nu ska vi åka vidare till Pakistan. Jättespännande. Ja. Vi ska titta på den största IT-konsulten. Ja, precis. Det är ett bolag som heter, ja, lite lustigt, så heter de Systems Limited. Enkelt. Det är inte helt självklart att veta vad de gör. De har funnits sedan 1977. Ägs till 84% av de anställda själva. Så före detta anställda och nuvarande anställda. Det är börsvärde ungefär drygt en halv miljard kronor. Och med det är de då störst i Pakistan. Jag tycker det är kul, för att det är ett bra exempel på för att möta folks fördomar om en marknad som Pakistan. Där du kanske tänker på, jag menar, ristillverkare eller, liksom, eller risproducenter eller textilexportörer och så vidare. Det här är en sektor som den nya regeringen satsar otroligt mycket pengar på. Och man vill då lite grann göra om Indiens resa. Så det här bolaget, mitt i den värsta krisen som Pakistan har genomgått sedan 2008, har de senaste 3 åren växt med ungefär 30% per år. 80% av försäljningen går på export, vilket innebär att den här devalveringen och den här katastrofala utvecklingen för många andra bolag har de faktiskt tjänat på. Så att rapporten som de släppte nu för andra kvartalet, så ökade omsättningen med 61% och vinsten efter skatt per aktie med 140%. Här ser vi intäktsutvecklingen. Ja, det är, ja, där syns. Och plus lite prognoser där för 2019-2020. Men kan man revidera upp de här? Eller är de här jag tror 2019 är nog lite försiktigt, baserat på halvårsrapporten som kommer. Va? Men långsiktigt har bolag själva sagt att de siktar på att växa 25% per år. Och de värderas nu till ungefär 8 gånger årsvinsten. Det var det som fick mig att reagera när du sa att den växt 60% och P/E 8,5. Ja. Men det är lite så där. Jag menar, vi brukar ju säga så här, när vi liksom letar bolag, så brukar vi sätta 3 kriterier. Vi brukar kalla det vilka, varför och sen så när, eller which, why and when. Vilka är liksom screeningprocessen? Då vill du ha bolag, precis som Call Financial, som kommer att växa snabbare än ekonomin som helhet, att det finns en logik för det. Men sen kommer du till det här varför. Varför får du den här möjligheten? Varför är det billigt? Och det bästa tillfället, som jag tycker, att köpa eller att förstå varför, det är när du har en riktig katastrofal marknad som har drabbat allt. Och det tycker jag gör att den senaste nedgången i det här bolaget kan vi förklara. Då vet vi vad som ligger bakom. Och då kan vi liksom fokusera på de långsiktiga förutsättningarna. Lysande stjärna på en problematisk marknad. Äger ni något i Pakistan? Ja, Abbott Labs. På. Ja. Har ni också dem? I vår Pakistanfond har vi den. Ja. Jättefint läkemedelsbolag. En liten bonus där på slutet. Tack så mycket för idag. Spännande tider att följa med runt världen. Imorgon fortsätter vi vår resa, då med fokus på Stockholmsbörsen, på de lite mindre bolagen. Stefan Roos och Henrik Karlman gästar oss då 11.45 som vanligt. Tack för oss och ha det bra. Vi ses imorgon. Tack, tack.